Jag är med mig själv idag. Det är alltid kul att lära känna mig själv. Det har gått 50 år sedan som världen fick Walter, och den har inte varit förändrad sedan dess. Mina damer och herrar, ge en stor applåd till Walter Kurtsson 1972! Ja, det är härligt att se sig själv som ung. Det är inte många som får vara med om det. Ja, nu står jag här några månader efter att vi gjorde den här fantastiska konserten med världens näst största band. Walter Kurtsson har för länge sedan åkt tillbaka till Torshälla, och här står jag och småhuttrar i höstkylan, och fortfarande här och nu så håller jag på och klipper filmen som ni just nu tittar på. Vilken dag det blev alltså. Det var ju helt fantastiskt. Det blev över mina förväntningar. Det kom ju över 100 musikanter som släpade på trummor och tromboner och allt till Frisastorget. Och det var helt fantastiskt. Vi hade allt ifrån Kurt-Göran Andersson ifrån legendariska orkestern Kurt-Görans till Daniel Gildenlöf från Pain and Salvation till alla du kan tänka dig. Eskilstuna kulturskola ställde upp med lärare och elever. Och det var riktigt, riktigt roligt att vi fick till den här grejen i alla fall. Och allting börjar ju egentligen med att jag funderar på vad kan jag hitta på när jag nu firar 40 år som Walter. Det var ju då den här julidagen 1972 som jag medverkade på radions P3 första gången som just Walter Kurtsson. Jag ville göra någonting utöver det vanliga. 40-årsjubileet firar jag i Parken Zoo. Det var jättekul med massor med artister och överraskningar. Jag tänkte att jag måste ju göra någonting extravagant den här gången. Och då såg jag på TV, SVT Play, såg jag ett dokumentär om en italiensk snubbe som satte ihop världens största rockband. Han hade en vision att få dit Foo Fighters till den här lilla staden i Italien. Och lyckades, fantastiskt. Det finns en hel film om det på SVT Play där han börjar repetera in en av Foo Fighters låtar, Free Falling tror jag den hette, som de framför. Och de var närmare 1000 personer. Det fattar jag att i Eskilstuna kanske vi inte får upp 1000 personer, men jag tänkte, kan vi få upp 100 personer? Då skulle ju kunna bli världens näst största band. Och får vi ihop också lite sångare också, så... Och det gjorde vi ju. Vi var ju ungefär 500 personer här. Walter var väldigt bestämd med att säga att ingen publik fick komma. Utan är man publik, då är man med i kören. Så vi hade alltså 400 personer som var med i kören här. Så det var en fantastisk dag. Men det var ju inte självklart att den skulle bli av. För den 22 juli när jag hade planerat, då regnade det ju. Så vad gör man då? Jo, då kollar man, kan vi flytta? Först tänkte jag, kan man flytta till september? Men det var inte så himla lätt. För i september så kom valstugorna upp här inför valet. Så tänkte jag, kanske det kan gå att flytta till dagen efter. Till den 23, till lördagen. Men det gäller att Frisastorget är tomt, att det inte är massor med aktiviteter här. Och jag ringer och kollar med kommunen. Jo, det är fritt fram, men du måste ju söka polistillstånd. Och det var lättare sagt än gjort, för att det tar ju oftast 3, 4, 5 arbetsdagar innan man får klartecken. Och nu var det ju helt plötsligt fredag morgon, så det förstod jag själv att det går inte få. Men jag lämnade i alla fall in en ansökan till polisen om polistillstånd att vara på torget. Den fick jag förstås inte påskriven eller någonting, mer än att någon ringde mig här på måndag, tisdagen efteråt och sa att ja, du får köra i lördags. Och det gjorde jag ju ändå. Ba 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 ba.
Men sen gäller det också att få till att alla medverkande, hela bandet, att de kunde, att dirigenten kunde, att tekniken kunde. Vi hade ju mycket med det, lampor som skulle blinka i takt och inspelning och alla i banden, de här världens näst största band. Jag visste ju inte vilka som skulle komma. Jag hade ju bara gått ut på sociala medier och bjudit in folk. Men det dök ju alltså upp över 100 styckna musikanter. Trummisar, basister, gitarrister, dragspelare, alla möjliga. Och det var ju riktigt, riktigt häftigt att få till den här grejen. Det var faktiskt en av de häftigaste grejerna jag varit med om. Thank you. Tack så mycket. I love me.